Hej, jag heter Claes Westrup och som representant för Lunds släktforskarförening hälsar jag er välkomna till släktforskningens dag 2021. Och släktforskningens dag har Lunds släktforskarförening arrangerat tillsammans med Lunds stadsbibliotek under ett antal år. Och släktforskningens dag annars det är en riksgemensam verksamhet som samordnas av Sveriges släktforskarförbund. Det sker alltid tredje lördagen i januari och det finns alltså evenemang på olika ställen i landet. Och normalt sett så brukar vi Teatrumgården här och där vi föreningen ställer upp ett antal bord, ett informationsbord och några stationer där vi har frågestunder där folk kan komma och ställa frågor om släktforskning samtidigt eller runt omkring det föredrag som vi också anordnar. Men så kan det ju inte riktigt bli i år på grund av kända omständigheter, utan i år blir det ett föredrag här, och eftersom temat för årets släktforskningsdag är samhällets skuggsida i arkivens ljus, så har vi bett Jan-Erik Brun från Riksarkivet i Lund att komma hit och hålla ett föredrag, och han ska prata under rubriken att forska om brott i arkiv. Så välkommen Jan-Erik. Ja, hej och välkomna till det här föredraget. Jag heter Jan-Erik Brun och arbetar på Riksarkivet, det gamla landsarkivet i Lund. Jag har arbetat där nu i 35 år, eller rätt sagt 30 år på landsarkivet och 5 år tidigare på Lomma kommuns arkiv. Så jag har en ganska lång bana inom arkivsektorn. Och under ganska lång tid så har jag arbetat med våra polisarkiv, våra fängelsearkiv och frågor kring dessa arkiv. Jag har också genom åren hållit en rad föredrag i ämnet om polisarkiv, om fängelsearkiv, om straff, dödsstraff och om spioner och annat. Och idag tänkte jag faktiskt, jag har faktiskt klippt ihop en sammanställning av alla dessa föredragen. Så ni kommer nog upptäcka att det här är spänner över ett väldigt stort fält. Så ni får vara beredda att hänga med i svängarna här. Brott och hantering av brott har ju funnits i lagstiftningen i alla tider, ända sedan vi går tillbaka till landskapslagarna på 1200-talet. Och även då i de första landslagarna, Magnus Erikssons landslag och Kristoffers landslag, så reglerades ju hur man skulle hantera brott och döma i brott. Från 1608 så infördes ju det man brukar säga den mosaiska rätten i lagstiftningen. Och man börjar alltså då, där finns också den förordning om högmålsbrott, att man börjar döma mycket strängare än tidigare med mycket mer dödsstraff i domarna. Sen har vi också reglerat i 1734 års Svea rikes lag, finns ju också då i missgärningsbalken reglerat bland annat om dödsstraff för sammanlagt 68, senare 72 olika typer av brott. 1864 får vi en ny strafflag som ersätter 1734 års lag, eller 1734 års missgärning straffbalk då, och straffbalkar. Och då ändras lagstiftningen ganska så radikalt. Bland annat så dödsstraffen försvinner inte, men det minskas drastiskt från efter 1864, och vi får många fler som blir dömda till frihetsstraff eller fängelsestraff. 1877 avskaffas de offentliga avrättningarna i Sverige, och 1921 så avskaffas dödsstraffet i fredstid. Vi har 1948 års rättegångsreform som man kan nämna också, där då advokaternas roll blir erkänd. Brottsligheten har ju ändrat karaktär genom tiderna med samhällsförändring och med synen på hur man ser på brott, på olika typer av brott. Under 1400- och 1500-talet så dominerade våldsbrott och brott mot olika förordningar.
i domstolarna. På 1600-talet så har vi mycket mål rörande utomäktenskapliga förbindelser och horsmål, och det hänger samman med kyrkans inflytande och syn på det här med utomäktenskapliga brott. På 1700-talet får vi mycket skuldmål, ekonomiska tvister och civilmål. På 1800-talet ser vi mycket våldsbrott och egendomsbrott bland domarna. På 1900-talet så ökar stöldbrotten, och nu kan vi väl alla säga då att vi har en våg av bedrägeri och bedrägeribrott som har kommit. Synen på brott har ju också ändrats, och det som en gång var man såg allvarligt på har ju kanske idag inte straffbart och vice versa. Fram till 1600-1608 då kan vi ju säga att då dömde man efter förlikningsprincipen. Alltså man försökte främst kompensera den som var drabbad. Det var inte så viktigt att få fram sanningen, exakt vad som hände. Utan det var viktigast att man kompenserade den som hade drabbat, om en familj var drabbad av ett brott. Men från 1608 så infördes det mosaisk lag i landslagen, och man började döma efter sanningsprincipen. Det var viktigt att få fram sanningen, vad som hade hänt, och att döma, och att ofta döma strängt. Och efter 1608 så ålades det också svenska domstolar att döma till döden för många fler brott än tidigare. På 1600-talet inrättas också då hovrätter för att avlasta kungen och få en mer central kontroll av underrätterna. Hovrätterna ändrade ofta i underrätternas domar, framförallt då när det gällde horsbrott, som då man såg väldigt strängt på egentligen i lagstiftningen. Det var ju som regel för vissa typer av horsmål, brott, var det ju dödsstraff, men det omvandlades som regel till bötesstraff i hovrätterna när de dömde sen. Grova våldsbrott renderade som regel dödsstraff. Så jag har det, var det ju ända fram till 1864. Andron för sky och varnagel, alltså den vedergällningen och avskräckningen, det var viktiga principer i när man skulle utmäta straff. Men från slutet av 1700-talet så försvinner den mosaiska lagen. Tortyr försvinner från 1772, och från 1779 så ska då hans majestät konungen godkänna alla dödsstraff. Under början tidigt 1800-talet så försvinner också, 1841 så försvinner de kvalificerade dödsstraffen, rådbråkning och stegling. Från 1858 tror jag det, så försvinner hängning som straff. Och som sagt, från i och med 1864 års strafflag så sker en liberalisering. Och man ersätter då dödsstraffet och för många brott med livstidsfängelse istället. När man forskar om brott så givetvis är ju då domböckerna och domstolsmaterialet det primära materialet ändå som man ska gå till om där finns domar. Lagstiftningen i Sverige och domstolarna skilde sig åt mellan stad och landsbygd ända fram till 1970 faktiskt. På landsbygden hade man ju från medeltid fram till 1970 häradsrätter och i städerna rådhusrätter. Sen fanns det även då mellaninstanser som lagmansrätter och kämnarsrätter fram till 1849. Men från 1971 så får vi ju då en tingsrättsreform med tingsrätter. Den får en likartad lagstiftning och dömande instans i hela landet för både städer och landsbygd. På 1600-talet så börjar man inrätta då hovrätter, Svea och Göta hovrätt. Och från 1789 så har vi också högsta domstolen. Dansk rättegångsordning gällde faktiskt ända fram till 1683 här nere i södra Sverige. Vi har arkiv från den danska tiden, Birketing och landsting och så vidare som då har handlingar från. Men det var inte bara de vanliga traditionella domstolarna som dömde i brott. Det fanns andra instanser också som hade domsrätt. Domkapitlet, kyrkorådet, sockenstämman kunde döma i vissa fall och rannsaka, exempelvis i religionsmål eller sedlighetsbrott och störande beteende och så vidare. Det fanns också andra specialdomstolar som gruvrätter, bergsrätter, regimentsrätter, slottsrätter.
De flesta av dem avskaffades under 1800-talet. Sen tillkom det nya domstolar, ägoskillnadsrätter, vattendomstolar och så vidare. Men de dömer inte i brottsmål. Det fanns också särskilda kommersialrätter som trolldomskommissioner då, som dömer i trolldomsmål. Underrätterna, hovrätterna och rådsrätterna hade fram till 1848 en skyldighet att skicka in domarna till hovrätterna. Så kallade renovationer. Det här var väldigt betungande och för underrätterna. Och till mitten på 1800-talet så tar man bort detta. Renovationerna i Svea hovrätt är gallrade, men det finns kvar i Göta hovrättsarkiv. Om vi går över till fängelserna då, eller fängelsearkiven. Äldre tider fanns inte frihetsstraff som straffmedel. Hade man begått ett brott så dömdes man till böter, till kroppsstraff, spöstraff eller till dödsstraff. Fängelsestraffet är ju någonting som kom under 1800-talet. Man kunde placeras på fästning, så straffarbete, man kunde dömas till straffarbete och förvaras på fästning då. Men det vi ser som fängelsestraff är ju då ett barn av 1800-talet. Det fanns häradshäkte och stadshäkte. Det var ju en typ av fängelse. Och det fanns ingen rätt klar gräns mellan häkte och fängelse. Slotten då, de stora slotten och fästningarna, de användes för förvaring av personer som var dömda till straffarbete. Det var krigsfångar, det var misshagliga personer, politiska fångar eller ransakningsfångar då, som man slog i järn och förvarade då i torn eller källarvarv. Man kunde också ha fästningarna för förvaring av adelspersoner eller andra mäktiga män. Men det var det mer frågan om en husarrest, en fängelsevistelse. De stora fästningarna då i Sverige, de förlorar ju efterhand sin militära betydelse. Men man använde dem då som förvaring för straffångar. Vi har här nere har vi ju Malmö, Karlskrona, Landskrona och Varberg till exempel. När jag talar om Skåne, Halland och Blekinge, de gamla landskapen i vårt distrikt. Fästningsfängelserna var ju de här särklass hårdaste. De förvarar man tjuvar, förfalskare, regimkritiker, sjörövare och så vidare. Ankarsmeden i Karlskrona ska enligt uppgift vara den allra värsta man kunde dömas till. Det vi idag ser som fängelsesystemet, det var ju cellfängelsesystemet som kom under 1800-talet efter inspiration från Amerika, där man då i Philadelphia och New York hade infört cellfängelser, alltså enkelceller för fångarna, det så kallade Auburn och Philadelphia-systemen, där fångarna skulle förvaras isolerade och begrunda sitt brott, vad man hade gjort. Det skilde sig lite mellan de här Auburn-systemet, där fick fångarna arbeta under dagtid och sen var sitta isolerade under natten. I Philadelphia-systemet var rådde helt isolering. Det här var ett ganska så grymt straff att leva under konstant isolering. Och det togs bort under 1900-talet sen i Sverige. Men mellan 1846 och 1881 så tillkom 43 nya cellfängelser här i Sverige. Det var länsfängelser, det var kronohäkten. Och sammanlagt var det 2382 ljusa celler och 94 mörka som byggdes. Till en kostnad av 4,422,967 riksdaler. Vilket idag motsvarar över 200 miljarder kronor. Så det var en enorm satsning som man gjorde. Exempel på cellfängelser här nere är ju då länsfängelset i Kristianstad och Malmö. Och sen har vi kronohäkterna i Karlshamn, Varberg, Ystad och Landskrona. Där man införde cellfängelser. Ibland är inte så lätt att veta var man ska hitta brottslingar i fängelsearkiven. Vilket arkiv ska man gå till? För det framgår ju inte i domböckerna var de placeras. Jag brukar ha den här grundregeln att är det grova brott så är det ofta centralfängelserna.
Och i centralfängelserna placerades ju då fångar från hela landet. I Karlskrona och Malmö hittar man ju då fångar från hela landet som har transporterats dit där. Det finns också straffängelser och länsfängelser. Några straffängelser som är Varberg och Landskrona förvarade fångar från hela landet. Men annars i länsfängelserna hittar man fångar som var dömda för lite kortare straff. Så som en god regel är, har personen blivit dömd 2-3 års fängelse, titta i länsfängelsernas arkiv. Är det ett grova brott, titta i centralfängelserna. Kronohäktena, där förvarades ju då framförallt korttidsdömda och rannsakningsfångar från hela landet. Och det finns ju ett antal kronohäkten i vårt distrikt. Sen finns det då stadshäkten från 1840, har vi då stadshäkten och häradshäkten, ett antal arkiv också. Men där finns framförallt då bara månadslistor över fångarna, inte så mycket andra handlingar. När det gäller arkiven då i övrigt så finns det handlingar. Vi har inte ute på landsarkiven finns det inte handlingar före, kan man säga, 1800-talet eller 1820 när föregångaren till fångvårdsstyrelsen inrättades 1825. Men man kan hitta handlingar på Krigskollegium och nu är de som även är digitaliserade av Arkiv Digital. För de stora fästningarna tillhörde ju krigsförsvaret, alltså Krigskollegium, och de finns ju, och de fånglistorna som fanns där fick sändas in till Justitiekanslern och finns i det arkivet, och då hittar man i hos Arkiv Digital. Annars är ju fångrullorna ett primärt källmaterial i fängelsearkiven, och de är ju då upplagda kronologiskt där man hittar mycket intressant och mycket uppgifter om fångarna, om deras biografi och så vidare, hur de såg ut och när de kom och vad de är dömda för och så vidare. Oftast finns det register till fångrullorna, men inte alltid. Och det är en god regel då att veta om man vet ankomsttiden, när de blev dömda och när kom de då till fängelserna. Då kan man gå för dem uppställda kronologiskt. I fångvårdsanstalternas arkiv finns ju även då kyrkoböcker. Personerna kyrkoskrevs ju i fängelserna om de var dömda till för längre straff. Där finns biografiböcker, olika typer av journaler. Fotografier finns också i fängelsearkiven. De allra tidigaste från mitten på 1800-talet. Det var dock inte alla fångar som fotograferades. Utan bara som regel grova brottslingar eller de som man bedömde man ville ha bilder på för eventuellt underlätta efterlysning efter frisläppandet. Det finns en rad andra intressanta handlingar i fängelsearkiven. Vi har till exempel fängelseprästernas dagböcker. Fängelseprästerna hade ju en viktig roll på fängelserna. Det var ju ofta som enda personerna, utomstående personerna som fångarna kom i kontakt med. Och de skulle ju också, framförallt när det gäller livdömda fångar då, bereda och förbereda fångarna för sitt straff. Man kan hitta, inte alltid, men man kan hitta utslag också i fängelsearkiven. Och sen finns det ju en rad andra handlingar. Efterhand försvinner under 1900-talet försvinner i fångrullorna och ersätts med dem med klientakter och dossierer. Det fanns ju också givetvis personer som var psykiskt sjuka, som blev dömda och begick brott. Man tog i vissa fall hänsyn till, även i äldre tider kunde man ta hänsyn till ålder och om de var psykiskt labila och så vidare. Men inte alltid. Den sista personen som avrättades i Sverige var Lars Löderupsmördaren Lars Nilsson, som avrättades i Malmö 1900. Han var ju dömd då för ett rånmord i handelsboden i Löderup. Men han grep honom ganska omgående, misstänkte han var inte riktigt psykiskt frisk. Skickades ett halvår till Sankt Lars i Lund för undersökning, där man konstaterade att han var psykiskt sjuk. Men trots det så beslutade man att avrätta honom, trots läkarnas protester. Även i kyrkoarkiven hittar man ju uppgifter om brott och brottslingar. På den här bilden här så har vi ju exempelvis då anteckningar om personer som är inblandade i så kallade Yngsjödramat.
Hanna Johansdotter, Per Nilsson och Anna Månsdotter. Och här kan man ju titta och också, nu gick jag fel där. Och här kan man ju då se, framförallt i den kolumnen för Frejd, att man ofta antecknar om de har varit dömda och så vidare. Man kan hitta andra handlingar som beskriver brott. I Lövestads kyrkoarkiv så har vi något som kallas för den svarta boken. Det är väldigt unikt, vi säger nu en unik volym. Det var fängelseprästen i Lövestad, Jakob Kviding, som förde egna anteckningar över befolkningens handel och vandel. Och där hittar man bland annat ett anteckningar om ett dråp 1841. Åbon Nils Nilsson hade ihjäl en person som heter Kristen Henriksson som hjälpte honom hemma på att lägga om taket på gården. I samma veva så försvann 15 stycken skjortor, blågarnsskjortor i hemmet, eller man inte hittade. Och man misstänkte ju då den här Kristen Henriksson för att ha stulit de här skjortorna. För den här Kristen Henriksson, han hade ett lite suspekt bakgrund. Va? Så man söp till där på gården då några stycken och så tog man in den här Kristen Henriksson och skulle förhöra honom, förhörde honom, men misshandlade honom så svårt att han dog. Personerna blev dömda först till döden. Straffet blev omvandlat till 8 års fängelse och släpptes efter halva tiden. I efterhand sen så har hustrun till den här Åbo Nils Nilsson bekänt för prästen Jakob Kviding att de där skjortorna de hittade jag ju sen. Hade hon förlagt på fyllan och villan ju. Det är en sorglig historia för den här Kristen Henriksson efterlämnade hustru och 9 barn som sen levde i fattigdom. När det gäller polisarkiven och polisväsendet i Sverige så kan man väl säga att det moderna polisväsendet var något som utvecklades under 1800-talet och tidigt 1900-tal. Vi hade tidigare nattvakter, byväktare, sockenkonstapler och så vidare, privata vakter. Det var ju borgarna i städerna fick ju själva sörja för sitt beskydd. Och dessutom hade ju då militären ett ansvar för den inre säkerheten i landet. Men med industrialiseringen och de växande städerna så uppstod ju också en social misär. Och det blev problem med ordning och ökad brottslighet i samhället. På landsbygden hade man ju en social kontroll, helt annan social kontroll. Man visste så att säga var man hade människor. Men med de växande städerna så blev det här ett ökat problem. Man brukar säga att det finns 2 polistraditioner, den anglosaxiska och den kontinentala. Den anglosaxiska, då tänker man lite på de engelska, bobbysen och i USA och med sheriffer, lokala poliser, lokalt valda poliser som arbetar lokalt. Den kontinentala som jag ser i Europa med Guardia Civil och så vidare. En mer militaristisk polistradition. I Sverige hamnar vi nog närmare den anglosaxiska traditionen. Polisen var länge i Sverige väldigt lokal och kommunal. På 1800-talet så bodde ju 90% av befolkningen på landsbygden. Och det var en stor skillnad på polisväsendet i städerna och på landsbygden. Det var kungens fogdar som skulle ansvara för lag och ordning, skatteindrivning och andra uppgifter. Men den sockenstämman kunde ju då, som jag nämnde, döma för mindre förseelser. Under 1600-talet så fick vi ju en länsreform med en länsindelning med landshövdingar, kronofogdar och länsmän med en rad arbetsuppgifter. Och vi får det som kallade kronolänsmännen som är ansvariga för ordningen på landsbygden. Kronolänsmannen utsågs av landshövdingen men löd under kronofogden. Det fanns från 1855 också en särskild länsmansexamen. Och det fanns kvar fram till 1917 då det ersattes med landsfiskaler. Landsfiskalerna var både åklagare och polischefer i sitt distrikt och det var ställs betydligt högre krav på kompetensen när det gäller landsfisk från 1917 då när vi får landsfiskaler.
Och landsfiskalerna löd under landsfogden som var den högsta polischefen i länet. Högst ansvarig för polisväsendet i ett län, det var länsstyrelsen. Och så var det fram till 1998 faktiskt. Landsfiskalerna och de tidigare länsmännen hade ju ett antal fjärningsmän också till sitt hjälp. Till sin hjälp, en form av polisbiträden, lokala förtroendevalda, oftast utan utbildning. En i varje socken skulle man ju ha då. Men som sagt, med urbaniseringen och med industrialiseringen så ökade behovet av nya poliser. Landsfiskalerna hade svårt att hantera problemen i de mindre städerna, de mindre orterna. Vi får polisdistrikt, reservpoliser, ridande poliser, länsdetektiver. Vi har en centralpolis i Malmöhus län som framförallt ska hantera ordningsfrågor. Ökade problem med fylleri och bråk och så vidare. I Sverige fanns 1930 3542 poliser. Men bara 10% av dessa poliser fanns utanför städerna. Men på landsbygden fanns det då 2789 fjärningsmän. Men bara 325 av dessa arbetade på heltid. Och man sysslade också då med indriv, framförallt med indrivning av skatter, trafikövervakning och så vidare. Så en stor del av poliskåren var ju då koncentrerad till städerna. Stockholm var givetvis först ut med en poliskår. Den första polismästaren var ju Henrik Liljensperre som med sina särskilda metoder var den som löste mordet på Gustav den tredje. Efter det så skickades han ut ur landet under Reuterholms styre. Så han, det var under några år, men det var den första polismästaren i landet. Under 1800-talet inrättade man ett antal poliskammare i städerna. Det är när man letar efter handlingar i städernas polisarkiv. Inte helt lätt att veta var letar jag någonstans, vad är det för någonting. Och där finns ju då både poliskammare och där finns polis och åklagare och där finns stadsfiskaler. Det är lite olika ut från stad till stad. Och ibland får man titta lite extra på vilket arkiv som det är. Och det fanns också särskilda polisdomstolar som dömde i för mindre förseelser. I slutet av 1800-talet så utvecklades kriminaltekniken. Från 1871 så fotograferar man häktade personer. Vi får tidningen Polisunderrättelser som börjar ges ut 1878. Där finns uppgifter om häktade och efterlysta och så vidare. Polisunderrättelserna har vi samlat från de allra första. Det är ju en sekretess i dem, ska man komma ihåg, på 70 år. Men det är ett väldigt bra källmaterial om man letar efter exempelvis släktingar som har varit efterlysta eller dömda för någonting. Från 1893 så använder polisen antropometriska metoder, det vill säga man har då som mått på längd och ärr och skador och så vidare för i det efterlysning. Från 1906 så börjar man ju använda sig av fingeravtryck. 1921 så inrättas Statens centralbyrå för fingeravtryck. Det som senare blir Statens kriminaltekniska laboratorium. Här finns en föregångare i Sverige som var med och byggde upp kriminaltekniken, kan man säga. Det var ju Harry Söderman, även kallad Revolver Harry. En speciell man som redan tidigt visste om att han ville syssla med kriminalteknik. Utbildade sig i Tyskland och framförallt i Lyon. Lyon som då var ett centrum för kriminalteknik i Europa. Och som senare också, även idag, är ju då säte för Interpol. Han utbildade sig där och framförallt var han intresserad av ballistiska metoder. Alltså testa revolver, pistoler och ammunition och koppla det till vapen. Och han var med då och startade statens kriminaltekniska institutet och sedermera kriminaltekniska anstalten och SKL. En speciell man, när han var 22 år gammal så cyklade han till Vietnam hemifrån. Han satte sig på en cykel och trampade iväg hela vägen från Stockholm till Vietnam. Det är 2 år.
Han var också under kriget var med och byggde upp de norska och danska militärstyrkorna i Sverige som sen hemliga som skulle vara sattes in i krigsslutet. Han skrev en mängd böcker om kriminalteknik och så vidare. Avled i hjärtattack i Tangier 1956. Frågan om polisen skulle vara statlig och kommunal var ju någonting som var en stor politisk fråga under hela 1900-talet, eller en stor del av 1900-talet. Det fanns starkt motstånd till att inrätta en statlig polis i Sverige. Man tyckte att polisen ska vara lokal, den ska ha lokal kännedom och så vidare. 1925 så får vi en polislag om att poliserna ska ha samma uniform och samma beväpning och så vidare. Men någon statlig polis, det dröjer. Vi får en stadspoliskår 1932 efter Ådalshändelserna. När den lokala polisen kunde inte klara av de demonstrationer som fanns då i, kom i Ådalen 31. Som man inkallade militär. Och det inser man att det här så ska vi inte ha det. Och då inrättade man en stadspoliskår 1932. 1954 så fanns det 852 olika polisdistrikt i landet. Efter förstatligandet 1965 var vi nere på 118. Och det var ju då mot bakgrund av den ökade urbaniseringen, ökade rörligheten. Brottsligheten var ju inte längre lokal i mitten på 1900-talet. Men bilismen hade ju kommit in och man kunde röra sig på ett annat sätt. Och vi får ju en stor kommunreform 1952 som gör så att säga att vi får större kommuner. Så 1965 så får vi då en statlig polis i landet. Men då dröjde det inte många år innan kritiken växte mot den statliga polisen. Alla har väl kanske sett Sjöwall och Wahlöös eller läst deras böcker och sett deras filmer Mannen från Mallorca och Mannen på taket. Där det finns en ganska så stark samhällskritik mot polisen. De sitter i sina bilar och radiobilar och så vidare. Så ganska så snart under 1970-talet så får vi ju då en decentralisering igen, en närpolisreform. Sen har det svängt lite fram och tillbaka. Vi har fått en ny centralisering. Vi har fått polisen i en myndighet från 2015. Samtidigt då som vi får vaktbolag som kommer in och vi har även diskussioner politiskt om att man kanske skulle ha en ny kommunalisering av polisen. Vi får se hur det går. Den splittrade polisorganisationen kan man se då i när man tittar i arkivet. Här är ett exempel för taximordet i Allerum 1947 när en ung taxichaufför Stig Arne Gunnarsson blev mördad i skogsparti i Allerum. Ett mord som är fortfarande olöst. Men här var ju då dels var den lokala polisen, landsfiskalen i Kattarp inblandade. Landsfogden som var polischef blev inblandade. Eftersom bilen hittades vid Pålsjöskog utanför Helsingborg så blev polisen i Helsingborg, alltså stadens polis inblandad. Det fanns även en del privatspanare på plats och så vidare. Så väldigt många instanser som blev inblandade i många olika. Och det var kanske inte alltid så bra. Den kände mördaren Martin Svensson, möllebrännaren, kallade Weberösmannen. Han flyttade ju 16 gånger om 35 år. Och innan han greps då för 2 mord och 5 mordbränder. Och just att han flyttade runt hela tiden mellan olika landsfiskaldistrikt gjorde att man hade inte någon riktig koll på. Alltså, polisen samarbetade inte. Jag hörde en tidigare polis, man berättade då att när han gång i sin ungdom då, de kom och de hade hittat en död kropp som hade flyttat till land nere någonstans vid sydkusten vid Trelleborg. Tror jag det var. Och de kom dit där de hittade kroppen och så tittade de och så upptäckte de att det här låg ju bara precis 100 meter ifrån deras distrikt just nu. Så de tog och släpade bort kroppen och lade dem i en bit bort och så ringde de upp. Nej, det här det är rätt polisdistrikt. Nej, det här ligger, hittar en kropp och den ligger på er sida så ni får ta det. Så det var ju inte helt lyckat med att det saknades en samordning inom polisen. Så att kort summering av polisorganisationen då, det var fram till 1918 så är det kronolänsmännen. Från 1918 så har vi då landsfiskaler på landsbygden.
poliskammare, polis och åklagare i städerna fram till 1964. Det är kronofogden före 1918, efter 1918 är det då landsfogden som är chef, polischef. Och sen får vi från 1933 då till 64 år sedan en stadspolis som sysslar med grova brott, bara mordbränder, mord och så vidare. De lokala polisen, när det var ett mord så kallade de lokala polisen alltid för stadspolisen. Och från 1965 så har vi ju då polismyndigheter och åklagarmyndigheter. Jag tänkte bara lite kort säga någonting om arkiven. De äldre arkiven på landsbygden är tyvärr ganska sparsamt bevarade. Det finns en del i kronolänsmännens arkiv. De har ju korrespondens och så vidare, men ganska så sparsamt bevarade. Landsfiskalarkiven är ännu värre. 1963, eller i samband med förstatligandet av polisväsendet, så beslutade Riksarkivet att man skulle gallra alla rapporter i landsbygdens polisarkiv. Nog kanske det är ett av de mest olyckliga besluten Riksarkivet har fattat. Man gjorde det dels för att man hade platsbrist. Det var 15 000 hyllmeter polisarkiv som skulle in. Och man hade ont om plats. Men också man såg inte något forskningsvärde i detta här. På den tiden sysslade man mycket med massdata och så vidare. Och stora populationer. Man kunde inte se liksom vad det för värde med ett enskilt brott på landsbygden. Vilket har fått olyckliga konsekvenser. Vi kan säga att vi har nästan dagligen förfrågningar om självmord, mord, olyckor och så vidare som har skett under den här tiden, men som inte, handlingarna finns kvar. Även stadspolisens arkiv skulle gallras, men det verkställdes inte förutom när det gäller Karlskrona. Ibland kan man hitta handlingar hos landsfogden som då var polischef, men det var först oftast efter 1936. Före det så var det mest personalärenden, exekutiva aktioner och så vidare. Men man kan hitta handlingar hos landsfogden. Jag nämnde ju där med rättspsykiatriska undersökningar. Före 1912 så hittar man handlingarna på sinnessjukhusen som Sankt Lars och Sankta Maria. Från 1912 så blev ju då Västervik, Härnösand och Långholmen då platser där man gjorde rättspsykiatriska undersökningar. Och sen inrättades rättspsykiatriska stationer och rättspsykiatriska kliniker efterhand under 1900-talet. Men man kan alltså hitta, men även då vissa centralfängelserna gjorde man rättspsykiatriska undersökningar, bland annat Malmö centralfängelse. När det gäller de moderna polisarkiven så är det några saker man kan tänka på, att ouppklarade brott av mindre dignitet gallras, är bortgallrade. Är det någon cykelstöld eller är det någon mindre stöld eller snatteri och sånt, så finns de handlingarna, de gallras bort. Eller har gjort tidigare i alla fall. Förundersökningar, fram till cirka år 2000 så gick alla förundersökningar som gick till åklagare, domstol och dom, hittar man i domstolarnas arkiv. Det är många som frågar, jag vill ha handlingar, förundersökningar eller rapporter och så hos polisen, men har det då gått till åklagare och dom så är det i domstolens arkiv man vänder sig. Fram till år 2000, sen vänder man på kuttingen igen. Då är det bara kopior som finns hos domstolen. Originalhandlingarna finns hos polisen igen. Och det hänger ju tillsammans med digitaliseringen. Polisen har ju allting nu digitalt, att det är sparade digitalt. När det gäller trafikolyckor så hittar man det i så kallade ibland bötesdiariet eller ibland böteshandlingarna. Och det kan vara rätt så bra att veta också då att man skildrar på det. Men det kan även då finnas trafikbrott, vårdslöshet och sånt i bland böteshandlingarna. Det låter konstigt, men så var det. Sen blev det ju så att man tog ju bort preskriptionstiden för mord. Och i och med det så tog polisen tillbaka alla ouppklarade handlingar, ouppklarade mord och dråp. Så de tog tillbaka dem, för de blev ju aktuella igen, de handlingarna. Jag nämnde polisunderrättelser som är ju ett intressant och bra källmaterial som man kan, där man kan hitta uppgifter om brottslingar. Och de fanns fram till 1990 när de ersattes då av kriminalunderrättelse
spanings- och misstankeregister och så vidare. Vi har handlingar fram till 1995 på landsarkivet. Man får inte glömma länsstyrelsens arkiv också, där kan finnas handlingar, fångförteckningar, böteshandlingar och så vidare. Andra källor är ju då UD:s arkiv, där finns brottsmåls- och, alltså utrikesdepartementets arkiv, där finns brottsmålsuppgifter 1894-1920. Justitiekanslerns arkiv nämnde jag ju, med fånglistor 1750-1825. Fångvårdsstyrelsens arkiv på Riksarkivets digitala läsesal finns fotografier på frigivna straffångar 1876-1939. De finns ju fritt tillgängliga på nätet. Man får inte glömma dagstidningar givetvis. På KB och på, i Riksarkivets läsesplattform så kan man ju läsa om tidningarna har skrivit om brott. Jag tänker prata lite också om en annan typ av brott. En annan typ av poliser, det gäller då brott mot rikets säkerhet, eller som det kallas nu, Sveriges säkerhet. Om den kallade hemliga polisen eller säkerhetspolisen. Fram till 1914, detektivpolisen i Stockholm. Sen var det något som heter polisbyrån, stadspolisen, allmänna säkerhetstjänsten. Och det som nu är Säpo. Och den och även då kommer jag nu nämna lite om säkerhetstjänst och underrättelsetjänst. Skillnaden mellan säkerhetstjänst och underrättelsetjänst är ju då att säkerhetstjänsten är då polisiär verksamhet, eller säkerhetspolisen, det är ju en polisiär verksamhet, mellan underrättelsetjänsten är ju då militär verksamhet. Men underrättelsetjänsten är, som kanske en del känner till, har ju även då en säkerhetstjänst. Det där är ju inte helt lätt. Som även underrättelsetjänsten har ju agerat innanför landet. Även om normalt sett så är det ju säkerhetstjänsten som agerar i landet och underrättelsetjänsten ska agera utanför landet. Men så enkelt är det ju inte, vilket vi ska se. Man brukar säga också att säkerhetstjänsten sysslar med att beivra brott, förhindra brott, medan underrättelsetjänsten begår brott. Alltså med spioneri och annat. I Sverige har vi då Säpo som är säkerhetspolis och MUST, den militära underrättelse- och säkerhetstjänsten, som är underrättelsetjänst. Tittar man utomlands så har vi FBI, CIA, vi har MI5 och MI6 i England, PET och FA, alltså politiets efterrättelsetjänst, och försvarets efterrättelsetjänst i Danmark. I Sovjet har vi KGB, som ännu heter FCB, och GRU, som är den militära och delen. I Israel, Shin Bet, Mossad. Så det finns en skillnad då mellan säkerhetstjänst och underrättelsetjänst. Den första säkerhetstjänsten i Sverige var ju polisbyrån, som inrättades när första världskriget kom. Den tillhörde då generalstaben, så den var ju då, den första chefen var kaptenen Erik Gustav av Edholm. Det var ingen stor verksamhet, 10 poliser 1917, men man hade ändå uträttat en hel del. 1916 så hade man då upprättat 110 000 registerkort över 514 personer. Och 514 personer övervakades. 455 av dem var utlänningar. 59 svenskar. Bland annat så var ju ryska sågfilar ett objekt som man, i alla fall före kriget, hade ville ha koll på. Det kom ju från Ryssland så kallade sågfilar, eller personer som oftast var enkla bönder från Novgorodområdet, för att arbeta, för sin försörjning, för lite extra inkomster i Sverige. Men det fanns ju även givetvis några av dem som var utsända av Saurons ukrainarna, alltså den Saurons hemliga polis. Så de ville man ha koll på. Mellan 1860 fram till första världskriget så rådde ju passfrihet i Europa. Man kunde resa runt utan pass. Man behövde bara en biljett. Man kunde åka till Amerika, man behövde inget pass för att åka till Amerika. Men i och med första världskriget så skärptes det då lagstiftningen. Man behövde ju, från 1917 infördes passtvång. Man ville ha kontroll på befolkningen, utländska medborgare som fanns i landet. Polisbyrån lades ner efter första världskriget och polisbyrån skildes då från generalstaben och blev då sin civil verksamhet.
levde kvar under namnet Polisbyrån för övervakning av utlänningar i riket. Vilket då var huvuduppgiften för Polisbyrån. 1923 så bildades den politiska avdelningen inom Stockholms kriminalpolis som skulle syssla med spionerimål. Chefen var polisintendent Erik Hallgren. Arbetet var huvudsakligen ut på då att kontrollera utländska medborgare i landet. Men även då kommunister, Sveriges kommunistiska parti som var bildat 1921, var ju en del av Komintern, alltså kommunistinternationalen, som man ville ha koll på. Som jag nämnde så bildades ju en statspolis också 1932 efter Ådalshändelserna. Och efterhand så flyttades, lades den här polisbyrån ner och verksamheten gick över till Socialstyrelsens utlänningsbyrå 1937, senare utlänningskommissionen. Arkivet efter polisbyrån är till stor del gallrat. Det finns en liten rest kvar, 90% är gallrat och förvaras i Stockholm. Framförallt herbergärkort från 1916 till 1920 finns kvar. En hel del spioneriundersökningar finns också bevarade, men resten är gallrat och borta. Den militära underrättelsetjänsten tillkom 1937. Efterhand under 1930-talet så växte ju problemen i Europa. Utvecklingen i Tyskland och i Europa gjorde att man kunde ju se framför sig att ett krig kunde vara på gång. Sverige hade ju rustat ner sedan 20-talet och man hade inte någon underrättelsetjänst. Men överste Carlos Adlercreutz var med och inrättade en underrättelsetjänst i försvarsstaben som hade bildats 1937. Han fick då uppdraget att organisera den här verksamheten. Utrikesminister Rickard Sandler var emot det. Han ville inte skjuta till pengar, så mycket av finansieringen sköttes av näringslivet som stötte till pengar. Och man bildade då också den hemliga G-sektionen, alltså gränssektionen, där major Carl Petersen blev chef och en Helmut Teddy Ternberg som var ställföreträdaren. Det var den som sägs spioneriverksamheten i underrättelsetjänsten. Och man anställde faktiskt en rad udda personer, akademiker. Gunnar Järing bland annat som var diplomat. Vi har andra personer också som inte hade någon polisiär eller militär bakgrund. Organisationen kallades först för Gränsbyrån, man bytte namn 1942 till C-byrån. Carlos Adlercreutz som då var chef för underrättelsetjänsten, han insåg det att det räcker inte med en underrättelsetjänst. Sverige behöver också en säkerhetstjänst. Gustav Möller som var socialminister var helt emot att bilda att Sverige skulle ha en säkerhetspolis. Man såg utvecklingen i Ryssland och Tyskland, Gestapo och så vidare. Han ville inte ha någon säkerhetspolis. Men Adlercreutz stod på sig. Jag menar att Sverige måste ha en säkerhetspolis, framförallt i krig. Och när Gustav Möller gick på semester 1938 så var han ställföreträdare som hette Levinson. Han var för det här förslaget. Så man inrättade en säkerhetskungörelse. Man antog en säkerhetskungörelse då när Möller var på semester. Men den hemlighölls. Den var hemlig ända fram till 1943. Eller rätt 1940. För när man, jag menar, tyskarna anföll Norge och Danmark så trädde den i kraft fullt ut. Men den var helt hemlig för befolkningen fram till 1943. Erik Hallgren som jag nämnde blev chef för säkerhetstjänsten. Och det var en väldigt stor verksamhet. Man hade inga egna poliser men man använde sig av den lokala polisen och stadspolisen. Man hade under andra världskriget mer än 1000 SV-erna anställda. Man avlyssnade 11 miljoner telefonsamtal. Skrev 365 000 rapporter. 200 000 brev kontrollerades i veckan. 50 miljoner totalt under kriget. Astrid Lindgren var ju en av dem som arbetade med postkontrollen under kriget. Flera tusen personer internerades.
från de krigsförande länderna som kom, ofta till tyska, i Rinkeby och Hjältofta bland annat. 6700 värnpliktiga svenskar placerades i särskilda arbetskompanier, framförallt då kommunister. Och så vi har ju då som avslutning baltutlämningen 1946, när 2700 tyska soldater och 167 balter utlämnades till Sovjet, vilket kanske blev finalen för allmänna säkerhetstjänsten. Man har upprättat ett centralregister på 800 000 registerkort. 80 000 personer fanns registrerade i olika grupper. Allra flesta kommunister, 58 000 kommunister, 13 000 nazister, men även nästan 1900 Englandssympatisörer och 4 142 syndikalister. Kvinnorna spelade en otroligt stor roll i den här verksamheten under kriget. Man förstod ju det att oftast kvinnorna hade en annan möjlighet att kunna röra sig i vissa miljöer och skapa kontakter och så vidare. Så vi har ju en rad kvinnor som var verksamma och som var blev kända eller okända spioner eller agenter under kriget. Erika Wendt eller Erika Schwarze var ju arbetade på den tyska legationen för Abwehr, som hon rekryterades av Teddy Ternberg vid C-byrån som svensk agent och var kanske den viktigaste agenten Sverige hade, som lämnade information om tyskarnas verksamhet. Karin Landby var en journalist och skådespelare som varit med i spanska inbördeskriget, som också rekryterades för C-byrån, skrev en mängd rapporter under kriget. Jane Horney var ju inte agent eller spion i sig, men det var ju ett känt namn som var inblandad i den här verksamheten. Sonja Wigert var ju en känd norsk skådespelerska som bodde i Sverige, arbetade för motståndsrörelsen, den amerikanska underrättelsetjänsten och C-byrån, men frotterade sig med tyskar och bland annat med god vän med Josef Terboven som var rikskommissarie i Norge. Och alla trodde ju att hon var Tysklands sympatisör och arbetade för tyskarna, men i själva verket så arbetade hon ju mot tyskarna i hemlighet. Det fanns andra. Elsa Bartell jobbade för tyskarna, var gift med en tysk på den tyska legationen, eller svenska legationen i Berlin, men arbetade för tyskarna. Kevi Lärjetaj som är ju ingen känd agent, men Kevi Lärjetaj var ju musiker och gift med Ingmar Bergman ett antal år. Jobbade på amerikanska ambassaden, hade en engelsk pojkvän och hennes pappa var ju en känd baltisk politiker. Arbetade troligtvis också i den här verksamheten. Så det var en rad kvinnor som gjorde stora insatser eller som var inblandade i den här verksamheten. Efter kriget så upphörde allmänna säkerhetstjänsten. Tage Erlander var otroligt missnöjd med verksamheten som hade skett nästan utan någon politisk kontroll. Verksamheten lades ner eller fördes över till statspolisens tredje rotor och antalet personalen skars ner med 90%. Man inrättade en kommission, den så kallade Sandler-kommissionen, för att granska verksamheten under kriget. Men det dröjer bara 2 år. Sen måste man starta igång igen. I och med Pragkuppen och kalla kriget kommer så behöver Sverige en säkerhetspolis och en underrättelsetjänst igen. Det dröjde inte länge innan man drog igång verksamheten igen. Som sagt, det var statspolisens tredje rotel som var säkerhetspolis. För 1957 så kallades det den särskilda polisverksamheten. En stor del av resurserna, mer än 50%, gick efter att undersöka och spana på kommunister i Sverige. Även C-byrån fick ju stryka på foten. Carl Petersen fick sparken och ersattes av T.D. Palm som var bibliotekarie i Lund, som blev chef för den svenska underrättelsetjänsten inom 19 års tid faktiskt. Innan han fick gå, Stig Wennerström-affären. Han började bli gammal med den tidpunkten också, men han var också politiskt konservativ. Socialdemokraterna ville ha en politiskt mer pålitlig person. C-byrån bytte namn då till T-kontoret.
Det fanns en byrå som hette B-byrån också. Och den slogs sen 1965 samman. Man bildade den så kallade IB, som ni kanske känner till. Informationsbyrån eller inhämtning Birger eller vad det var. Chef blev Birger Holmer, som var chef där fram till 1982. Sen har de då bytt namn och idag är det den militära underrättelse och säkerhetstjänsten. På den här bilden ser ni då falska ID-handlingar som vi har i landsarkivet, i landsfogdens arkiv. Framförallt i Ryssland så var ju det här med att skapa falska ID-handlingar nästan en industriell verksamhet under sovjettiden. Vi har också hemlig skrift. Man använde sig då av citron och apelsinsaft. Man kunde till och med använda sig av mjölk för att skriva osynlig skrift. Sen med hjälp av värme, en värmelampa eller strykjärn så kunde man få fram texten. Här är ett brev. 1658 som är skrivet med skiffer redan så tidigt. Skiffer var ju känt redan sedan medeltiden. Man kunde skriva här har Karl X Gustav skrivit ett brev till Magnus Stenbock i samband med Roskildefreden då och skrivit med skiffer, ett enkelt skiffer med siffror där varje siffra då motsvarar förmodligen en bokstav och så. Det var ju inte så svårt att knäcka men man använde sig av skiffer redan på den tiden. 4, 8, 4, 8, 4. Här hör man på tjeckiska ett antal siffror som nämns. Och det här är ett meddelande som går från den tjeckiska säkerhetstjänsten till en svensk militär i Sverige. En svensk militär som var på resa i Tjeckoslovakien och blev värvad eller gjorde ett försök till värvning av honom av den tjeckiska underrättelsetjänsten. Men han kom tillbaka så berättade han ju då för sina överordnade att han kontaktade och kom man överens om att han skulle spela med i det här spelet. Så man fortsatte kontakten men han var ju då dubbelagent. Under kalla kriget så dömdes ett antal personer för spioneri. Jag har Hilding Andersson 1951 som dömdes till livstidsfängelse. Hilding Andersson var ju då kommunist. Han var en så att säga en ideologisk spion. Fritjof Enbom, Enbom-affären är ju en annan. 52 dömdes han. Men troligtvis tveksamt om han verkligen var en spion eller han var en mytoman. Men det var ju flera andra som följde med i fallet och blev dömda till långa fängelsestraff. Troligtvis alla efterhand har man ju frågat de ryska säkerhetstjänsten eller KGB och Gru om de var Enbom verkligen spion för ägarna. Nej, en mytoman. Stig Wennerström däremot var ju kanske den mest kända spionen i Sverige som var spion redan från 1943 innan han greps 64. Stig Berling, en annan känt namn, och Bertil Ströberg som bedömt till 6 års fängelse för att spioneri för polsk räkning men som hela livet nekade till anklagelserna. Under 60-talet så får vi ju en vänstervåg i Sverige och i Europa och säkerhetstjänsten och även då informationsbyrån riktar ju in sig på man har en rädsla för att den här vänsterrörelsen ska infiltrera i militärindustrin och inom försvaret. Så man vill ha koll på dem. Vi fanns ju också exempel från Tyskland, Baader Meinhof och Italien, Röda Brigaden och så vidare. När man begick terroraktioner. Så en stor del av verksamheten inriktades på vänsterrörelsen under 60- och 70-talet. Man såg ju radikaliseringen som ett hot mot landet. Annars var ju inte terrorverksamhet någonting nytt för 60-70-talet. Vi har ju Amaltea-dådet 1908, anarkisten Hjalmar Wong 1909 som skulle mörda den ryska tsaren på besök i Sverige men sköt 2 militärer istället. Wohlweber-ligan, Ernst Wohlweber som var tysk kommunist hade ju en sabotageorganisation i Europa och i Sverige också. Det var ju 11 personer som blev dömda för stölder av
av sprängmedel i Kiruna och Malmberget. Han greps, han hade ju sin bas i Norge, Bollweber, greps 1940 när tyskarna kom, flydde han till Sverige, blev gripen. Tyskarna ville ha honom utlämnad, ryssarna ville ha honom utlämnad. Men han behöll sig i fängelset till 1944 när han utlämnades till Sovjet. Han återvände sen efter kriget till DDR, Tyskland, och blev chef för Stasi 53-56. När han föll troligtvis i onåd och ersattes av den berömde Erik Mielke. Vi har attentatet på Norrskensflamman 1940, Krylbo och Horsfjärden 41. Jugoslaviska ambassaden 71, där personer från den kroatiska terrororganisationen Ustasja går in på den jugoslaviska ambassaden och mördar ambassadören. Ett år senare så har vi en flygkapning i Malmö i Bulltofta där man kräver att de inblandade ska frisläppas, vilket också, man också gör. Den får med sig en summa pengar, flyger till Spanien då, under Spanien, Franco-tiden ju. Och senare en av de inblandade tar sig sen till Paraguay, grips senare av CIA och förs till Sverige och avtjänar sitt straff där. Och det är en lustig episod när han blir frisläppt sen, så det är inget flygbolag som vågar flyga hem honom till Paraguay, så han flygs i militär, placeras i husvagn med sin hustru. Husvagnen körs ombord på ett svenskt militärplan som flygs till Paraguay. Ambassadramat 75 är ju också känt givetvis. Ett antal terrorister från Baader-Meinhof eller tar sig in på tyska ambassaden som slutar med en sprängning. Två år senare så har vi operation Leo, kanske säkerhetspolisens mest framgångsrika operation, där den tyska terroristen eller Norbert Kröscher kommer till Sverige för att kidnappa Anna-Greta Leijon. Men man får nys om detta här och jag lyckas gripa de inblandade. Ett antal svenskar som är inblandade och dömdes till fängelsestraff nu som har höga positioner i framförallt utbildningsväsendet. Sen har vi en sprängning på Drottninggatan i Stockholm 2010 och Drottninggatan 2017. Vi har ju även då Taimur Abdalbashab 2010 som spränger sig själv ju. Det har ju funnits terrordåd i Sverige genom tiderna. Vi fick också en rad affärer i samband med detta. IB-affären som är ju känd. Sjukhusbon-affären 75. Geijer-affären, bordellaffären. Ebbe Carlsson-affären följde ju som... Och de här fick ju stora konsekvenser. IB-affären som Jan Guillou, Peter Bratt och Håkan Isaksson avslöjade ledde ju till stora förändringar inom säkerhets- och underrättelsetjänsten. Man tillsatte ju en säkerhetskommission 1999 på över 3000 sidor som ledde fram till bland annat den här personalkontrollkungörelsen där man förbjöd Säpo att registrera uppgifter om politisk uppfattning och så vidare. Mordet på Olof Palme, Palmeutredningen som är då en av världens största utredningar, och mordet på Anna Lindh ledde ju också fram till stora förändringar inom säkerhetspolisen och deras verksamhet och arbete. 65 blev ju även blev ju då polisen förstatligad. Man inrättade ju då det som kallas för RPS SÄK, Rikspolisstyrelsens säkerhetsavdelning. 1989 blev det ju då bildades Säpo, och idag är ju Säpo en egen myndighet som sysslar med kontraspionage, säkerhetsskydd, personskydd, författningsskydd och kontraterrorism. Ja, säkerhetspolisen får ju inte registrera uppgifter om personer enbart på grund av personens etniska ursprung, politiska åsikter, religion, hälsa eller sexuell läggning. Och för att ha en, så att säga, en politisk kontroll över verksamheten så har man inrättat en säkerhets- och integritetsskyddsnämnd ju. Bara lite kort om arkiven. Allmänna säkerhetstjänstens arkiv är till stor del gallrat. Det som finns kvar är ju då en del kortregister från centralbyrån, totalt 95 hyllmeter förvarat i Stockholm. Verksamheten Säpo och Säpos föregångare fram till 2001 är levererade till Riksarkivet. Men där råder givetvis en sekretess då på 70 år
på det. Men man kan alltid, man kan via Riksarkivets hemsida begära att få ut uppgifter i Säpos arkiv. Säpos arkiv, framförallt är det ju då personakter och sakakter som finns i dem. Och de följer inte riktigt organisationen, utan det finns samlade stora serier med personakter och sakakter i de här arkiven. Så man har inte liksom, den följer inte som man normalt brukar bruka den organisationen, så, utan den löper stora serier med de här arkiven. Underrättelsetjänstens arkiv, där är ju stor del också där gallrat, eller SEI-byråns arkiv. 30% av arkivet finns digitaliserat på Arkivstarkiv Digital. Men det är inte mycket kvar, 60-tal volymer bara. T-kontorets arkiv trodde man var förstört. Alltså det arkivet från 46 till 65. Birger Elmer, Stig Synner, hade beordrat att arkivet skulle förstöras. Man säger att det var på uppdrag av Olof Palme, jag vet inte om det stämmer. Men ÖB, Stig Synnergren, man hade då ändå inte digitaliserat, man hade mikrofilmat en del handlingar som överlämnades till Riksarkivet 1997. Så det finns 31 stycken mikrofilmer rörande den här verksamheten, T-kontorets verksamhet. Efterföljande då B-kontoret, IB, Must och så vidare, de arkiven är inte levererade till Riksarkivet. Men jag vet att Must ha kvar handlingar som går tillbaka till kriget också. Så man har behållit det man vill behålla. Men det är inte så lätt att få ut handlingar från Must. När det gäller gallring då i arkivet så kan man säga den grundläggande principen före 2002 när det gäller Säpos arkiv att handlingarna får förstöras om det inte hade betydelse för verksamheten. Men från 2002 så är grundregeln att handlingarna ska bevaras. Men som sagt, 1945 så gallrades en enorm mängd handlingar ut. 119 säckar med brev, 85 säckar med propaganda, 100 kartonger med pärmar från 250 000 avlyssade samtal. Allt brändes 45 till 48. Och i samband med den här personalkontrollkungörelsen 69 så gallrades över 100 000 sökingångar i Säpos arkiv. Även i Musts arkiv har omfattande gallring skett. Men som sagt, från 1 april 2019 så har vi ju en ny säkerhetsskyddslag. Det är inte rikesbegreppet, rikets säkerhet är borta och ersatt med Sveriges säkerhet. Med uppgift att skydda vår demokrati mot statliga aktörer som agerar Kina, Ryssland, Nordkorea och så vidare. Också att bekämpa våldsbejakande extremism och så vidare. Och man har ett intimt samarbete både inom och utom Sverige. Vad som har skett också sedan 2015 ska man värt att nämna att man har ändrat sekretessbestämmelserna. Så handlingar som rör underrättelseverksamhet och säkerhetstjänst kan ha en sekretesstid på 95 år idag mot 70 år tidigare. Vilket har ställt till det för många som har hoppats kunna få uppgifter om vad som hände i samband med kriget eller efter kriget. Vi har ju till exempel bland annat sänkningen av fartyget Sten Sture utanför Polen 47. Där anhöriga önskar veta vad som hände med de anhöriga. Men man får nu vänta ytterligare 10 år innan man kanske får veta vad som hände. Vi har ju Hårsfjärden där 33 svenska sjömän också dog i de här händelserna. Tre jagare sjönk. Man vet inte idag exakt vad som har hänt. För handlingarna är fortfarande sekretessbelagda. Ja, det var stora svep genom historien, men det var... Tack ska ni ha. Lyssna. Ja, då tackar vi dig för en väldigt gedigen genomgång utav vad som finns att forska på inom det här området. Vilka olika polisarkiv och domstolsarkiv och allt vad det nu var. Så det finns säkert... Hade säkert funnits anledning till många frågor, men det får vi ta i andra sammanhang. Så då tänkte jag berätta lite om ni är intresserade av Lunds släktforskarförenings verksamhet, så
kan man gå in på vår hemsida och se vad vi pysslar med. Och där finns ju våra program och där finns med uppgifter om hur man blir medlem. Och där ni ser mejladressen här på bilden. Sen har vi nu under året, under hösten, startat något som vi kallar Kom loss. Det har ju tidigare funnits jourhavande släktforskarverksamhet på olika ställen, men det har ju också frusit inne nu under detta år. Och då har vi då öppnat så att man kan skicka frågor till föreningen. Och det finns beskrivet på hemsidan under en rubrik Kom loss. Så får man sen kanske ett svar. Och det kan ni även, om ni har frågor angående föredraget, så kan man väl kanalisera en del av dem den vägen också. Så kan vi ta kontakt med föredragshållaren och kanske få ett svar. Det var väl vad jag hade tänkt säga och tacka er för att ni har lyssnat. Och hoppas att ni har snappat upp många nya sökmöjligheter. Tips att hitta vad ni söker efter. Tack så mycket.